man kan jobba samtidigt och man kan lära sig och utveckla sig själv. Det är därför jag har valt gymnasiet. Man får praktik. Och efter, om man inte fortsätter att studera, då man kan jobba direkt efter gymnasiet. Jag heter Manka och jag är 18 år och jag går på Katrinelunds gymnasiet. Jag känner mig 90 när jag svetsar. Liksom, det blir något av det i alla fall. Och jag behövs. Om man går ett vanligt program går man ju och läser i skolan och så här, och man träffar ju bara dem i skolan. Och sen när man är här så träffar man ju nästan nya människor varje dag. Och man mognar ju mer, tar tag i liksom arbetet och gör det klart. Liksom så här. Man får en handledare som är typ en lärare här när man jobbar. Och hon hjälper mig väldigt mycket och hon visar mig allt hur man gör och sånt. Så det är bra. Det här är samma som i skola kan man säga. Men ändå man får jobba och göra någonting. Mina föräldrar tycker att det är bra att jag går här och får erfarenhet och så. Jag kan ju skriva där på mitt CV sen. Att jag har varit på Getinge i 2 år till exempel. Och jag har lärt mig svetsa och montera och alltså, alltihop. Men jag har lite tankar på att kanske börja bli svetslärare. Då får man ju svetsarna då och sen börja plugga till det på yrkesskola sen ju. Men det får man se hur det blir. Att ha äldre kollegor är alltid bra för de tar hand om dig. Ni är kollegor fast de vill hjälpa dig och visa hur man gör och de är typ vår lärare här. De har erfarenhet, de har jobbat här länge så de vet mycket och vi vet nästan ingenting så det är därför vi är här och vill lära oss någonting. Nej men alltså man lär sig mycket mer ute på en arbetsplats än vad man gör i skolan. Helt enkelt. Det tycker jag i alla fall. Det blir bättre. Bilden som jag har och hur jag upplever idag. Ja, det är bättre tycker jag.